Hej Micke, hej Micke. Vi pratar om lite, inte direkt i politik, men vad tycker du om Arvika kommun? Är du nöjd med Sävlepolitiken? Nej, inte speciellt. Nej, vad är du missnöjd med? Jag tycker det händer för lite. Vad ska det hända? Nej, men vi måste se som en handlare. Folk åker ut Charlottenberg och ja. Karlstad och Töcksfors. Ja, just det. Det går liksom inte bara att satsa på centrum hela tiden. Nej, vad ska vi hitta på med nu? Nej, man som tar som Graninge där ute då, det ska bara vara en bygghandel. Jaha. För inte kan tillåta mer. Vad vill du ha för mer ut på den? Ja, mer köpcenter. Det är det som drar folk. Samma som jag kör åt mig med nu? Ja. Vem ska starta det? Inte Torn väl? Ja, han är väl upp i allt den, men ja. Kommun hindrar ju. Ja, har kommun lov till hindra det tror du? Jag vet inte. I följd av EU-reglerna. Vi lyssnar ju på köpmannaföreningar hela tiden, vad de tycker så. Det är klart att de vill ju inte ha hit någonting. Nej, det vet inte. Men det är ju fri konkurrens. Så. Men kunde inte de köparen flytta in i köpcentret i så fall? Ja, det kunde ni ju göra. För det kommer ju ingen folk i stan likväl för så vidt. Det är kun Palmviken och här på Konsum så ja. Kommer folk. Jag menar, i själva stan är det ingen folk längre. Nej. Jag tror inte att det skulle drabba centrum så mycket heller om det har varit någonting mer där ute för. Åker du in dit så åker du in i centrum och tittar då. Ja, det skulle vara ja. Bra för affärer av det. Men det kommer samma folk som driver dubbelt både i centrum och här i stan. Var det ingen idé säkert. Som filial här i stan? Ja. Eller på ett annat vis. Men det måste ske en förändring tycker du? Ja, jag tycker det. Och så här politiken. Politiken, ja. Nej, dammbygge där och fattar jag heller inte vad jag för mening med. Jag tycker det är helt onödigt. Det är ingen mening med det, vet du. Nej, det är bättre att se till att vi kan öppna slussar här. I Säffle i 10 stället. Ja, det har jag också påstått. Och nu väntar in i längste. Det har de gjort akkurat nu, ser du som. Nu har vattnet synkat 2 meter i alla fall. Ja, det är ju riktigt bra där nere. Ja. De slänger ut över 100 miljoner på den jävla dammen. Ja, de tror du ska få pengar för ett fond, vet du. Du kan känna att de ska lägga ett tillfälligt jobb för folk. Det ska skattepengar. Oh, ja, den kortsiktigt. Ja, men kortsiktigt. Men jag tänker på framtiden. Vi kan inte ha en stor damma i framtiden på det. Nej. Om det kommer stor ångskip sen. Det kan bli sån ångskip. Ja. Ja, jag är inte insatt i hur det kommer att vara där nere, men jag vet inte hur fan båtarna ska komma igenom. Nej, det kommer inte igenom det. Det blir kaos, vet du. Ja. Är det annat du kan ta på? Går det bra här på Konsum? Är du nöjd med? Ja. Du kom störst i stan. Va? Störst i stan. Du kan filma den. Störst i stan, ja. Det är jävla fint det. Du måste stå foran, kunde du stå foran här så kan se det. Du kan se det. Stå här nu. Får reklam med den. Sånn, ja, så står den. Ja, du önskar folk. Men vad med att gå ner lite i pris, vad tror du om Konsum? Ännu mer ner. För att konkurrera. Går det andre? Ja, det är svårt. Alltså. 10% mindre, vad tror du? För att få mer folk. Jag tror inte priset spelar stor roll. Ja, det så jag vet det. Folk är snåla. Jag tror mer servicen och vara trevlig och ja, kunder. Och... Begge delen. Men både server som... Klart priset spelar säkert roll. Ja, det är mycket att säga. För när folk handlar för 1000 så betyder det mycket. Så. Men det är fördelen i Arvika, den lilla stan, att det är 4 stora butiker så att det är ju konkurrens. Ja, jag vet det. Men jag tycker att alla har fått ut att handla i Sverige helt att det är Norge också. Jo, det är klart. Det är skillnad mot övriga Europa. Ja, vi kunde gå ner lite grann. Så det är det. Vi kunde tjäna på alla sätt, tror du inte? Men det är ju... Det har ju allt med moms och skatt att göra. Ja, det gäller moms, ja. De måste sänka momsen. Ta bort momsen. Ta bort momsen i så fall. Ja, ja det. Sänker momsen. Ja, mycket då? Ja, jag vet inte. Jag skulle vara halveren, kanske. Ja, då är vi in på. Ja, vi gör det, ja. Men kan du göra det utan vidare? Det kan inte. Nej, det gör de aldrig. Det gör de aldrig. De är ju förlorare på det. Ja, men de förlorar ingenting. För de tjänar mer i längden, du. Ja, det, jo. Det gör de med en jävla räknenissa som sitter. De ser bara intäkter. Ja, intäkt ja. Är det ekonomer män som kan det här? Som tror de kan? De tror de kan mer än de. Ja, men det är de som har kört hela Europa och sänkt alla ekonomen. Jo, det är det. Ja, det är ju det. De räknar för mycket ut av helvete. Du ser ju nu hela EU, land efter land. Ja, det är ekonomin som styr. Det kommer att rasa hela Europas ekonomi. Kommer säkert att rasa. Från 1 januari så finns det fan inte mer ekonomi, kan man säga. Mm. Men då tjänar du stora pengar här, för då kommer folk hit här. För Konsum äger ju butikerna sina. Ja. Så där är det inte att ta på ingenting. Hit är välkomna. Ja, men då säger... Ska vi ta väl hand om dem? Ja, då får du sänka priset efter. Han där, han är stark. Ja. Han är nog. Ja, samkunden. En till, samkunden, ja.
Är han stamkund här då? Han är stamkund. Ja. Nej, varje dag. Varje dag, ja. Men där får du sista året, Persson. Sista året, vad önskar du till nytta för exempel? Ja. Mycket snö eller? Nej, för helvete. Nej. Ingen snö. Ingen snö. Jag hämtar vid jul och nyår. Han kan kvete. Okej, okay, då säger jag. Tack så mycket.